Ta med våra tittare, hela svenska folket, på en resa mot förhoppningsvis ett slut som skulle se ut så här. Efter många långa år, ibland med dåliga resultat, ibland med ganska bra resultat, så kom den. I år kom fullträffen. Om man nu inte förstår helt exakt vad du gör, är det så att, kan du förklara lite grann? Du bygger programmet. Ja, alltså vad vi gör är att vi från nu i juni börjar att ha en dialog med alla förlag. Vi jagar liv i trötta kompositörer, får dem att skriva skitbra låtar. Vi är alltså tvåa i Europa på det. Det är bara Irland som har vunnit tre gånger en lilla, underbara, härliga Sverige! Och Jason, när visste du att det här var den låten som nu toppar listorna i hela Europa? Ja, jag kände ju något speciellt när vi sjöng in med Loreen pröva första gången. Då tittade jag på Peter och så sa jag att det här är något skönt. Men att det skulle bli så här. Tack för att ni kom. Det här ska jag ta med mig for the rest of my fucking life. Yeah.
Tack! Tack!